Så det är 2015. Jag sitter på en bar i Barcelona och jag har ett samtal om politik. Vi pratar om Kataloniens självständighet. Och jag har den här konversationen på spanska. Och det här var en väldigt häftig upplevelse för mig. För att jag hade bott i Barcelona i kanske 6 månader, 9 månader, någonting sånt. Och det här var någon slags bevis för att jag kunde prata flytande spanska. För här satt jag och pratade med 2 spansktalande personer om politik helt på spanska, och jag kunde vara med i den här konversationen utan problem. Det var väldigt häftigt. Och jag har haft liknande upplevelser med engelska, med franska, med portugisiska, med tjeckiska. Alltså att man kommer till en punkt där man känner att fan, nu kan jag prata det här språket flytande. Alltså det känns som att jag är fri i språket. Jag klarar alla olika teman och situationer och så. Så det ska vi prata om idag. Så välkommen till Simple Swedish Podcast. Idag ska vi prata om hur man lär sig ett språk flytande. Hur man liksom kommer över det här att jag hittar inte orden. Liksom att man blir frustrerad för att man inte hittar orden och man måste tänka. Så ja, innan vi börjar ska jag tacka några patrons. Det är Alicia, Callum, Ernesto, Aneta, Julia, Dominic, Captain Duck, Daniela och Peter. Så tack till er för att ni stödjer den här podden. Och först och främst, vad är det att tala flytande? Så det finns ingen specifik definition av det här, men jag skulle säga att det betyder att det flyter på, att det flödar ut, att man är fri i språket, att man inte måste tänka hela tiden, att man inte måste pausa hela tiden för att tänka, utan att det flyter på. Man hittar orden, och om man inte hittar rätt ord direkt så hittar man snabbt ett annat sätt att säga det på eller förklara vad man vill och så vidare. Det betyder inte att man talar perfekt. Det betyder inte att man har perfekt uttal, perfekt grammatik, att man kan alla ord. Det betyder inte att man alltid kan förklara allting eller att man talar som en modersmålstalare. Nej, utan det betyder att man är fri att tala språket. Man måste inte pausa hela tiden och tänka och så. Så att man kan fungera i språket, leva sitt liv på språket och så. Så det skulle jag säga är att tala flytande. Och jag tror att de flesta av er som lyssnar eller tittar, att det är det som ni har som mål med svenskan. Och det finns lite olika faktorer som spelar in. Till exempel behöver vi ett stort aktivt ordförråd. Alltså vi behöver kunna många ord. Och jag tror att
att folk kanske ofta tror att det bara handlar om ett stort ordförråd. Att man bara behöver lära sig många ord och sen talar man flytande. Men så är det faktiskt inte. Och dels finns det fler faktorer och dels kan man tala ganska flytande även om man inte kan alla ord. För tänk dig ett barn som är 5 år gammalt. Kan en 5-åring tala flytande? Ja. Har en 5-åring ett jättestort ordförråd? Nej. Så man måste inte ha ett jättestort ordförråd för att tala flytande. Men ju större, desto mer flytande talar man såklart. Men det är viktigt att vi pratar om det aktiva ordförrådet. Och vi ska strax prata mer om det aktiva ordförrådet. Men ja, det finns lite olika faktorer som aktivt ordförråd. Vi har vana, alltså hur van är vi att tala svenska. Vi har psykologiska faktorer. Vi har sociala faktorer. Och vi har helt enkelt dagsform. Alltså dagsform, det betyder ungefär hur mycket energi har jag idag? Hur känner jag mig idag? Ja, det är dagsform. Så vissa dagar kanske jag pratar jätteflytande och andra dagar känns det jobbigt och svårt och frustrerande. Ja, så det kan bero mycket på dagsform. Och i det här avsnittet ska jag prata om hur vi bygger flyt på lång sikt. Alltså hur vi tränar den här muskeln. Men det finns också många saker man kan göra direkt för att tala mer flytande. Och jag har gjort ett avsnitt om det redan. Jag länkar till det avsnittet för hur man pratar mer flytande direkt. Men nu ska vi prata om hur vi bygger flyt på lång sikt. Hur vi tränar den här färdigheten att vi blir mer och mer flytande i språket helt enkelt. Så, den första väldigt viktiga faktorn, den har jag nämnt redan, och det är att bygga upp ett stort aktivt ordförråd. Alltså, vilka ord är aktiverade här inne i hjärnan? Så först och främst då skillnaden mellan det passiva ordförrådet och det aktiva ordförrådet. Så det passiva ordförrådet är ord som vi förstår. Och det är väldigt viktigt att ha ett stort passivt ordförråd. Och det passiva ordförrådet är alltid mycket större än det aktiva ordförrådet. Alltså vi förstår många fler ord än vi själva kan använda. Och det är helt normalt. Och om du förstår mycket svenska så är det väldigt bra och viktigt. För om du förstår mycket så kan du också lära dig att använda de här orden och lära dig tala bättre och bättre. För grunden är att förstå. Alltså det passiva ordförrådet. Så därför är det väldigt viktigt att du får mycket input. Att du lär dig förstå svenska väldigt bra. För då kommer språket vara närvarande i huvudet. Och du lär dig förstå orden. Och du får en känsla för vad som är rätt och så vidare. Och sen kan du då aktivera de här orden. Och du aktiverar ord genom att tala och att skriva.
Så för att bygga ett aktivt ordförråd, ett stort aktivt ordförråd, behöver du ha grunden, alltså ett passivt ordförråd som är ännu större. Du behöver aktivera orden, de här passiva orden, genom att tala och skriva. Och det är viktigt att vi fokuserar på rätt ord, de viktiga orden. För det finns tusentals ord i ett språk, men vi använder bara en liten procent när vi har konversationer. Så om du läser en bok så kanske den boken har 5000 ord. Men för att ha en konversation kanske du behöver 1000 eller max 2000 ord. Så vi måste fokusera på de viktiga orden att aktivera. Och det gör vi genom att ha samtal helt enkelt. För du behöver inte kunna använda alla ord. Du behöver inte aktivera alla ord. Det är väldigt, väldigt viktigt att förstå. För det tar väldigt lång tid och vi behöver inte alla ord i samtal helt enkelt. Så ha många samtal, skriv på svenska, och ett annat tips är att förbereda dig innan du har samtal. Förbered dig, du vet kanske vad ni kommer prata om, så du kan förbereda dig och öva på ord och situationer och teman innan samtalet. Och efter samtalet så fundera, vilka ord var svåra under samtalet och vad hade jag svårt att förklara? Öva på det efter samtalet. Så då kommer du att öva på exakt de orden som du behövde under samtalet. Och det är ju de viktiga orden. Så varje gång du har ett samtal så kommer du att förstå, vilka ord är viktiga för mig, och öva på de orden. Så här bygger vi ett stort aktivt ordförråd. Basen är ett passivt ordförråd med förståelse. Sen aktiverar vi de här orden, de viktigaste orden, genom att ha samtal, skriva på svenska. Så det är den första faktorn. Men det finns fler faktorer. Så nummer 2 är att bygga en vana att tala. För om vi ska hitta orden när vi behöver orden, då måste språket vara närvarande i huvudet hela tiden. Så du måste ha språket nära till hands. Alltså det måste vara i huvudet när du har samtalet. Och det gör man genom att integrera språket i din vardag. Så bara se till att svenskan finns i din vardag. Du har kanske din mobil på svenska, du kanske läser nyheter på svenska, du kanske läser en bok eller tittar på serier. Alltså hitta sätt att integrera språket i vardagen så att det finns närvarande hela tiden. Och då kommer det bli mycket, mycket lättare att hitta orden när du behöver dem. Och en annan sak som är viktig är att du kan försöka tänka mer på svenska. För när du tänker mer på svenska, men då har du språket mer närvarande, såklart. Och och när du pratar svenska, stanna i svenska språket. För då kommer du också tänka mer på svenska.
Om du tänker mer på svenska kommer du stanna mer i svenskan, och om du stannar mer i svenskan kommer du tänka mer på svenskan. Och ju mer svenska du har runt dig i ditt liv, din vardag, desto mer kommer du att tänka på svenska, och desto lättare blir det att ha svenskan närvarande i huvudet. Och allting är som en sån här, vad säger man, feedback loop så. Och du kan prata med dig själv. Många människor gör det faktiskt, att prata med sig själv. Det kanske låter konstigt, men det är ett bra sätt att hålla svenskan närvarande i vardagen och öva på att hitta ord. Så det var den här vanan att tala svenska. Att vi har en vana att tala svenska. Alltså, om vi talar svenska ofta så bygger vi upp en vana. Alltså, flyt handlar mycket om vana. Alltså, om jag pratar svenska varje dag, då kommer det bli mer och mer automatiskt, helt enkelt. Och du måste inte prata med en person varje dag. Du kan prata med dig själv, men även att bara ha språket runt dig, det gör mycket faktiskt. Så du måste inte alltid bara prata, utan det är minst lika viktigt att bara ha språket närvarande i livet. Okej? Så det var vanan. Faktor nummer 3 är att ha rätt fokus när vi faktiskt har samtal. Så ett vanligt problem när vi har samtal är att vi fastnar i huvudet för att vi tänker på grammatik. Så vi vill säga allting korrekt. Det känns jobbigt att säga fel, och vi försöker tänka på grammatiska regler när vi talar. Men vad händer när vi försöker tala och samtidigt tänka på regler? Jo, det blir problem, för att tala ett språk, det är en färdighet, en skill. Okay? Regler, det är information. Alltså, det blir en krock i hjärnan. Tänk dig att du kör bil i trafiken och samtidigt försöker lösa ett matematiskt problem i huvudet. Du kör i trafiken och du tänker x är lika med y 3 minus 7 gånger 5. Alltså, du förstår, det blir en krock i hjärnan. Förhoppningsvis inte en krock i trafiken. Men så det är väldigt, väldigt svårt att försöka ha en konversation och samtidigt tänka på regler. Okay? Så när vi har en konversation, då måste vi öva på att ha konversationer. Alltså öva på flyt i talet. Och vad är målet med en konversation? Ja, det är att lära känna en annan människa, eller vi behöver information, eller vi vill lära oss någonting. Och det här måste vara ditt fokus när du har konversationer på svenska. Att kanske, du vill lära känna den här personen, eller du vill lära dig någonting om något annat, eller du vill få veta ny information. Så det här måste vara fokuset. Och när du har fokuset på själva konversationen,
då övar du flyt. Så vi måste försöka vara okej med att inte tala grammatiskt korrekt hela tiden. Okej, så... Och då kommer det, men hur lär jag mig tala grammatiskt korrekt då? Jag vill tala grammatiskt korrekt. Så du kan ju såklart tänka kanske lite på grammatik, men det kan inte vara ditt fokus. För det blir krock i hjärnan. Och du kan öva på grammatik på andra sätt. Eller i mer specifika situationer, kanske med en lärare. Alltså du har en gång i veckan eller en gång i månaden eller något sånt. Du har en lektion som du, okej, nu ska vi öva grammatik. Eller när du skriver. Att skriva är jättebra för att öva grammatik. Men när du har konversationer med människor och du vill lära dig att tala mer flytande, då kan du inte ha fokus på grammatik. Utan fokus på samtalet, på flyt, att effektiv kommunikation, kontakt med andra människor. Då kommer du att tala mer och mer flytande. Så det var nummer 3, att ha rätt fokus i samtalet. Och nu kommer den sista faktorn, och det är att bygga en social kontext. För att lära sig tala flytande, det gör vi tillsammans med andra människor. Så det är viktigt att vi bygger relationer, vi får kontakt med riktiga människor som vi pratar med på svenska. Och en väldigt, väldigt viktig faktor är att det är trygga personer. Alltså personer vi känner oss trygga med. Att vi kan känna oss avslappnade. Vi känner oss inte stressade, inte dömda. Utan det är människor vi kan slappna av med, som vi kan känna oss trygga med. Okej? Så det är viktigt, speciellt i början. Sen ju mer säker man blir, ju mer flytande man talar, desto mer kan man använda språket med vem som helst. Så. Och det är också bra med återkommande personer. Alltså att vi ofta har samtal med samma människor. Så att vi kan bygga en relation till den personen. Och det gör också att vi känner oss mer trygga. Att vi har liksom ofta samtal med samma personer. Så vi lär känna den personen på svenska. För det är verkligen så att vi pratar mer flytande med vissa personer än med andra personer. Det kan vara jättestor skillnad. Alltså du kan prata med den här personen och det känns, oh shit, jag kan prata jätteflytande med den här personen. Jag förstår den förstår mig. Jag känner mig lugn och avslappnad. Det är intressanta samtal och jag glömmer grammatik och jag bara, ja. Andra personer kan det kännas jättejobbigt med och vara jättesvårt. Så det är viktigt att hitta personer som man kan känna sig trygg med. Och försöka bygga en social kontext på svenska. Så det var de 4 faktorerna. Vi har 1, att bygga ett stort aktivt ordförråd. Nummer 2, att bygga en vana att tala svenska och kanske bara en vana till svenska språket generellt. Att vi är vana vid språket och att tala. Nummer 3, att ha rätt fokus i samtal. Att vi fokuserar på kommunikationen och den andra personen. Och att vi inte har som fokus
massa regler. Nummer 4, social kontext. Så om du gör allt det här under en tid, 6 månader eller ju längre desto bättre, då kommer du garanterat att tala mer och mer flytande svenska. Det kommer bli lättare och lättare att hitta orden när du talar svenska. Och du kan också lyssna på avsnitt 274 om du vill veta mer om vilka faktorer som är viktiga i stunden. För det här vi pratade nu om sånt som är viktigt att träna på varje dag under en lång tid. Men det finns också många faktorer som gör att du talar mer flytande direkt i stunden. Så lyssna på avsnitt 274 för det. Och om du vill ha de här tipsen och massa fler tips direkt i din inkorg, alltså din inbox på mejlen, så prenumerera på mitt nyhetsbrev. Jag lämnar en länk i beskrivningen. Du får nyhetsbrev på svenska, på lättare svenska med lite översättningar och sånt. Och jag delar varje vecka massa bra tips på hur du kan nå flytande svenska. Okay? Jag fokuserar alltid på hur du går från att förstå mycket svenska, alltså människor som förstår en del svenska men som vill nå den här lite högre nivån och bli fri i språket, tala flytande och så. Så alltid massa tips direkt i din inkorg. Bra, men kul att du var med mig idag och jag hoppas jag får se dig igen snart igen. Så ha det gött, så hörs vi. Ciao då.